andra i Norden. I den andra i Norden. Första i Köpenhamn. Och det heter Linné i Sverige. Han hade många lärjungar ifrån Skara. För den här gymnasiet här i Skara fanns det en massa till Sven Håk. Han skickade många västgötar till Linné som lärjungar. En av dem heter Peter Hernqvist. Han utbildade sig i Frankrike. Och kom tillbaka hit till Skara och öppnade en veterinärinrättning. Så att prästerna som utbildade sig på gymnasiet här i Skara fick med sig lite kunskap ut i bygderna att bota djur också. 1775 så öppnade en veterinärinrättning. Och det är fortfarande kvar här ute en veterinärinrättning. Och likaså har SLU haft statens namn.